Hej och välkomna till min YouTube-kanal. Idag så ska vi busringa en som kallar sig själv för Sveriges Gud. Och Sveriges Gud, han har ju skapat ett eget politiskt parti i juni månad som han har döpt till Ändringspartiet. Så låt oss få ringa till Sveriges Gud och fråga honom vad han har för lösningar idag på Sveriges problem. Men innan dess så vill jag att vi först tittar på några av hans video. Och glöm inte för i helvete att prenumerera, gilla, kommentera och även dela till nära och kära. Hej Sverige. Eftersom Sverige lever i underockupering i hela livet, då jag vill fria, rädda, skydda hela Sverige i underockupering. Jag är kung, president, premiärminister. Det avsätter jag vår ockuperade kung på helt diplomatiska sätt. Det konkurrerar och utmanar jag, statsminister, regering, riksdag, landstingsstyrelse, kommunstyrelse och alla de andra partiledarna, partierna på allting. Och lita aldrig på alla de andra partiledarna, partierna. Därför, de alla är landsfiender, landsockuperare, landsförrädare, landsförstörelse, landsäljare, diktatorer, bedrägeri, konflikter, fegisar, lögner, häcklar, parasiter, tjuvar, terrorister, nazister, rasister, brottslingar, prostituerat, filosofi, ironi, äckliga efterblivna, hjärn tvättade, samhällsbrytare, psykiska krigare, skandal och etiska idioter i under hela livet. Efter valet, de alla struntar i hela Sverige. Ja, hallå, hallå, det här var David Andersson, kontaktade dig från Aftonbladet. Hej! Hej, hej. Hej, har jag kommit till Sveriges Gud? Ja, hej. Hej, David. Hej, du, jag hör dig lite dåligt. Jag ringer här ifrån Aftonbladet. Okej, varsågod. Ja, vi håller på med en liten, med ett litet reportage. Och okay. Då har jag blivit tipsad gällande ditt parti, Ändringspartiet. Mycket bra. Och vi har ju, vi ringer runt, ja, i lite olika partier som är nystartade. Och i det här reportaget som vi har här så vill vi gärna ha med dig. Mycket bra, jag vill ha. Vi tycker att du är mycket intressant faktiskt. Ja, jag är mycket intressant. Mm. Så att jag tänkte först, vi brukar ställa vissa grundläggande frågor bara för att få en liten bild av hur ni tänker idag på Ändringspartiet. Okej. Och det finns två stycken aktuella frågor som vi gärna vill kolla med dig hur ni i partiet ställer er mot dessa. Som du säkert känner till så finns det en stor problematik idag när det kommer till flyktingfrågan. Vi får in mycket flyktingar till Sverige. Och vad har ni för lösning på den här problematiken när det kommer till flyktingfrågan? Min lösning är att jag fixar arbete till alla som bor i Sverige, både svenskar och invandrare, utan skillnad. Alla ska jobba och så de flyktingar som kommer när de har arbete, de har bra och bäst, de kommer inte bryta samhället, förstår du? Nu de har inte arbete, de har inga pengar, ingenting, då de blir tvungna att bryta samhället. Men när du säger fixar jobb till alla, hur fixar du jobb till alla om vi får fråga dig? Först när jag kommer in i mat, jag låter inte någon jobba två jobb. Varje person ska jobba ett jobb. Och den andra jobben ska till dem som saknar arbete. Och jag låter inte övertid ska jobba någon som har redan arbete. Övertid är till dem som saknar arbete. Och jag sänker arbetsplats också till 4 timmar, 1 timme paus. Och de stämplar ut. Jag behöver dubbel arbetskraft så alla kommer in i arbete. Så. Och sen jag kommer göra nästan för dem för paradis. De kommer få mat varje dag, frukost, middag och lunch, även om man inte är på arbete. Jag fixar den statliga restaurang
Och så jag delar varje dag mat, frukost, middag, lunch till hela Sverige gratis. Och de får kläder varje månad också. Jag fixar kläder för ett tag. Det är projekt som jag ska börja från början. Och så jag ger kläder till hela Sverige gratis varje månad. Och simma gratis, träningsplats gratis. Allt, det blir paradis för dem. Så jag tycker de kommer lugna ner sig alla, både svenskar och invandrare. Det är inte bara invandrare som bryter samhället, det är svenskar också. Spelningar och människor är människor. Det finns svenskar som är bäst, det finns svenskar som är dåliga. Det finns invandrare som är bäst, det finns invandrare som är dåliga. Mm. Och det finns anledning varför det är mest invandrare. Mm. För att de har inte arbete, de har inte ett liv här och det blir problem och det blir uppdelat samhälle och grejer. Men jag tänker lite mer även på den här. Jag menar om någon invandrare i min tid ska bryta samhället, det spelar ingen roll. Jag kör mot båda människor, även svenska eller invandrare. Du får inte bryta vår samhälle. Jag är inte militär och polis på överallt i Sverige. Jag har skrivit många gånger också. Om någon rör sig till brott, mord, våld, våldtäkt, sådana grejer, det är kört för dem. Vad gör vi med de här som bryter mot den svenska lagen? Ska vi ha kvar dem i Sverige? Alltså om de är invandrare och bryter mot den svenska lagen, vad gör vi mot dem? Det beror på vilket lag. Till exempel om i min tid, om de mördar, det hänger jag, de ska dö. Om de misshandlar, de ska sitta i fängelse i jättelång tid, det beror på. Om det är mycket allvar, grova misshandel, Jag utvisar dem, även om min bror, jag utvisar dem till hos mig i mitt land. Förstår du? Det spelar ingen roll. Men om de har svensk... Om de våldtäkter, jag ska legalisera sexköp för att människor inte går på våldtäkt. När de går på våldtäkt, det är mordstraff. Det är på mig också de lagrar. En sekund här. Du vill legalisera sexköp? På grund av människor inte blir pedofiler, på grund av människor inte våldtäkta varandra, på grund av människor blir mätta, de har sexjobb, de behöver inte titta på sexuella brott mot kvinnor eller mot barn eller mot man. Det kan vara en man våldtar den andra man, det spelar ingen roll. Men vad gör vi med de här som har kommit till Sverige men som har fått svensk pass men ändå bryter mot lagen? Har du någon lösning på det? Det beror på vilket lag de bryter. Ja, vi säger att de våldtar exempel. I min tid, om någon våldtar, det är kört för dem. De kommer mördas. Det är så. Men idag? Det är därför jag legaliserar sexjobb, för att människor inte går på våldtäkt. Annars jag hatar att legalisera sexjobb, men jag är tvungen att människor imorgon inte kommer att säga att vi är människor, vi blir tvungen, vi blir kod. Kom lägga med mig, sen säger jag så eller någonting sånt. Då jag säger till dem att jag legaliserar sexjobb för er. Mm. Och det är därför de får inte gå på våldtäkt. Mm. Okej, okay. Om vi går till en annan fråga. Vi får ju in mycket flyktingar till Sverige. Hur tycker du att man löser det? Ska man stänga gränserna helt och hållet eller ska man ta in några invandrare? Vad tycker du om den frågan? Ifrån början när det kommer i mark, jag stänger alla gränser. Jag hämtar militär på gräns och överallt i Sverige. Du vet, det är stängt. Men de invandrare som är här, och båda svenskar, de måste följa de lagar som jag skriver, för att de lagar är mycket lätta. Det är frihet och demokrati. Jag säger till dem bara inte göra brott. De får ha frihet och demokrati hur mycket de vill. 100% de ska få frihet och demokrati. Men brott är inte frihet och demokrati, du vet. Demokrati är ett annat grej och frihet är ett annat grej. Och sen brott är ett annat grej. Jag bryr mig om folk inte begår brott. Om de begår brott, jag bekämpar. Men annars, de är fria. Även jag legaliserar droger också för dem. Men de får lämna sina vapen. Jag ger en månad begränsning. Att alla de som har vapen hemma eller med sig, de får lämna sina vapen på gatan utan problem. Det kommer polisen plåga dem. Vad händer annars till exempel? Vi säger att polisen skulle gripa någon vanlig person. Om polisen griper dem med exempel med vapen, vad skulle du lägga för straff på det? Om någon har vapen och polisen griper dem, de kommer sitta miss. Om de har vapen och de skulle ha skjutit till polis och så,
De sitter i nästan 30 år fängelse och så. Det är jättebra, mycket mer straff i min tid. Men om de bara... För att jag fixar paradis för dem att de inte begår brott. När de begår brott, då jag kommer att bekämpa hår. Men om han inte har skjutit någon men har ett vapen på sig eller i bilen och han blir stannad av polisen och polisen hittar det här vapnet. Vad tycker du att straffskalan bör ligga på den biten? Den här, det ska bli minst 5 år eller 10 år fängelse. För att innan en månad jag ger chans till dem att de lämnar sina vapen utan problem. Jag är mycket snäll, jag gör ingenting. De får lämna vapen, de får knark, de får allt, jag legaliserar för dem, de får dricka sprit, de får göra allt. Men vad menar du med det här att du legaliserar narkotika, alltså knark som du säger? Menar du att de får röka på och dra kokain? Jag ska legalisera droger på grund av att de inte har vapen och dödar varandra. Du vet, många människor, de är skyldiga varandra. Det är olagligt, de dödar varandra för 1 gram narkotika. Det är därför jag säger till dem, jag legaliserar för dem eftersom det är frihet och demokrati om de tar narkotika. Men de får inte ha vapen. Vapen är ett brott, man dör direkt. Och sen, jag legaliserar narkotika för att de ska inte ha vapen och döda varandra. Och det är frihet också. Du vet, i Holland det är narkotika är lagligt. Och man får inte köra bil om man använder narkotika eller läkaretabletter eller vad som helst. Att man blir påverkad. Man får inte köra bil. Om man kör bil så här, de kommer sitta 10 år, 5 år fängelse och mycket, mycket mer böter. Ja, 100 000, 200 000 böter de betalar. Och om vi går över till en annan fråga som jag tänkte på som är väldigt aktuell också. Islamismen har ju börjat ta över i Sverige. I min tid de kan inte ta över i Sverige. De ska alla, vi alla svenskar och invandrare, vi ska följa mina lagar. De får inte använda deras islamiska lagar och såna grejer. Vi har inte sharia lagar eller någonting i min politik. Jag säger för mig, jag vill ta bort alla religioner, men det är svårt för att människor är mycket troende på alla religioner. Det är därför eftersom de är troende på alla religioner, jag låter dem, om de vill de går till moské, om de vill de går till kyrkan, om de vill de går till diskotek, om de vill de går använda narkotika. De är fria vad de vill, men islamister får inte lägga sig i de andras liv, säga till dem att de ska bli muslimer eller tvinga dem till någonting. Man får inte, och kristna också får inte... Alla ska vara fria. Så du vill ha ett... Man får inte lägga sig i deras andras liv. Alla är fria. De som är muslimer, varsågod muslim, gå om Gud eller någonting och i moské, det spelar ingen roll. Men du får inte mörda och säga vad kultur säger. Eller det är jihad eller någonting sånt. Det är ett brott. Jag kommer att bekämpa mot. Det spelar ingen roll. Brott är ett brott och annars religion, då får göra vad de vill. Jag vet islamreligion, det kanske finns våld och mord och grejer. Men om de gör, det bekämpar jag. Jag bryr mig inte om vad som är deras religion. Till exempel om kristna religion säger vi har rätt att dö där, jag bryr mig inte, jag ska bekämpa mot dem. Även om islams religion om jag har förstått det rätt, ni är ganska liberala. Ni vill ha ett fritt samhälle, men det ska inte vara påtryckningar ifrån någon religion att man ska försöka värva till sin religion. Du vill ha ett sekulärt samhälle i princip. Jag vill ha att alla är fri. Till exempel om någon är muslim, okej, någon är muslim, men den personen får inte läggas i de andras liv. Alla är i sin väg. Men vad tycker du om att... Man får inte tvinga någon till att bli något religion eller någonting. Om någon inte tror på Gud, ingenting, okej, inga problem. Man får inte mobba dem eller säga till dem de ska till helvete eller någonting hit och dit. Alla är fria. Om de säger vi tror inte på Gud, vi tror inte på religioner, vi tror inte på profeter, inga problem, de är fria. Men vad tycker du om att om man tittar sista åren så har ju muslimerna börjat ansöka mycket om moskébygge och så här. Och vad tycker du? Tycker du att det är okej att muslimer kommer till Sverige och sen så vill man bygga moskéer lite runt om i Sverige? Hur får man stopp på detta? Den här att stoppa moské, jag kan inte sanningen, det blir mycket svårt. Men jag kommer att låta dem, men jag skickar mina lagar till dem att de får inte, när jag kommer in i Magia, jag kommer hämta en imam som är högst i Sverige som alla ska rösta på, och en präst från svenska kyrkan de ska rösta på. De båda ska vara med hela tiden. Jag säger till dem, de har lagar, ni säger i moské
ni får inte i moské se grejer och hata kristna. Och jag säger till kristna också, ni får inte hata dem varandra. Alla är i sin väg. Och om någon bryter, så det är ett brott. Och det kommer polisen emot och det blir tingsrätten, det spelar ingen roll, även vem som helst. Jag kan inte hjälpa någon. Det alla lagar är på mig också. Jag måste också sköta mitt liv. Nej, men alltså, jag tycker att du låter hur fantastiskt som helst. Det var väldigt intressant att prata med dig. Jag tänker på en annan fråga också. Vi har ju mycket kriminalitet idag i Sverige. Och det är mycket klagomål på att polisen inte klarar av sitt arbete på vissa områden. När det finns inte arbete och folk är depression och folk är deprimerade, det händer så. Men i min tid, folk är inte deprimerade. Folk, de har arbete, de har allt. Även om någon har inte pengar och grejer, går inte till arbete, jag fick poliser. De ska ta den personen, kom, de måste jobba. Men jag fyra timmar, en timme på allt, och får 34 000 i månad och allt, och semester och allt, bravo. Så det, ingen ska vara utan arbete. Jag tror inte i min tid någon begår brott. Men det kan vara finns 1%, 2% människor som är sjuk i huvudet eller någonting sånt. Då jag bekämpar mot dem, och Sverige ska bli mycket, mycket fri. Hela klockan 3 i natt kan barnen på gatorna överallt, ingen kan röra på någon. Men jag folk kommer inte göra något, för att alla mår bäst, de har pengar och allting. Men jag tänker så här, Sveriges Gud. Du kallar ju dig själv för Sveriges Gud, eller hur? Ja, jag tänker lite så här. Tycker du att man ska anställa fler poliser, eller ska man, för du nämnde någonting om militären innan, är det en lösning att blanda in militären på olika utsatta områden, eller? Jag kör på trisket. Första steget, jag fixar jobb till alla i Sverige, det kommer papper, de ska alla ställa i arbete. Och samtidigt, jag hämtar alla poliser, de som vi har, och jag hämtar alla militär, och jag ska anställa mer militär. De får också lån, de får träna, de får vara fria, de får fest på lördagar, ja, de ska ha bäst militär på fritid, de kan i helger gå och träffa sina familj och komma tillbaka, och så det blir bäst. Jag ska ha 3 gånger fixa jobb till alla andra, alla poliser ute 24 timmar, och tredje, alla militär ska jag hämta in. De går tränar och de kommer in i samhället och lugnar ner samhället om det finns någon som ska råna eller någon har vapen eller någonting. Även man får inte ha tjockkniv med sig ute. Man måste lägga i en pusse och att ingen ser. Jag tänker lite så här, Sveriges Gud. Om du skulle få bestämma, vilket parti tycker du att ert parti, Ändringspartiet, är mest likt i Sverige idag? Jag har inte lik. Jag vill ta bort alla de andra partier. De har brytat hela Sverige under hela livet. De ljuger hela tiden. De är häckleri. De säger folk mördare och skivare och grejer. Men fast de är största mördare, de är största skivare. Du ser själv. I samhället, de medlemmar i de andra partier, de är pedofiler, de har sexuella brott mot mindreåring överallt, och de har tjuvit pengar. Och alla de andra partier, de är brottslingar, de har sina registrering hos polis och grejer. Eftersom de är brottslingar, riskar de kan bekämpa mot brottslingar. Ja, de kan inte. Till exempel om jag är själv brottsling, jag kan inte bekämpa mot brottslingar, för att jag är själv brottsling. Och de andra partier, alla är samma sak. De har gjort precis samma sak som de andra. Och till exempel SD säger invandrare är mördare, invandrare är våldtäktsman, invandrare är så. Men de själv har gjort våldtäkt med sina anhängare, de har gjort våldtäkt med svenska tjejer. Och i veckan en politiker SD som är stor, han har mördat en kvinna. Har du läst det? Han blev omhäktad idag på sannolika skäl, den högre misstänksgraden. Det är okej. Det är okej, SD säger invandrare, mördare, mörda kvinnor. Men de själv gör, de kan inte bestämma på någon, och de gör värre. Därför, de alla andra partier, jag har sagt till de alla andra partier, om du vill samarbeta med mig, jag är deras ordförande, jag bestämmer över dem, då jag samarbetar med dem. Annars, om jag samarbetar med dem, då jag kommer inte kunna ändra Sverige. De kommer inte acceptera att jag är deras ordförande, det är sant, de kommer inte acceptera.
Då jag säger också, jag kommer inte samarbeta med dem. Om de vill, jag är deras ordförande. Vad jag säger, de följer mig. Det blir bäst för dem också. Och folk kommer glömma vad de har gjort åt folk. Men du, jag tänker lite så här. Du verkar ju läsa tidningen mycket. Du hade ju koll på det här med hans Sverigedemokraterna. Jag tänker, har du läst om det här med Hanif Bali? Det här med att... Ja, jag har läst med honom också. Han har just sexuella brott mot mindreåring, 15-åring. Och det här är största brott. Och det är därför han är medlem i parlament. Och om han gör så, då de andra vanliga personerna kommer göra valet. De kommer säga att det är från riksdagen han är största pedofil. Och sexuella brott mot mindreårig. Och vi kommer, folk kommer göra valet. Men du, jag tänker så här. Det har ju varit mycket tjafs nu här i partiet, alltså i Moderaterna. Där vissa menar sig på att de tycker att han borde avgå direkt ifrån partiet. Medan andra vill att han ska stanna kvar och tills allting är löst, så att man vet vad som har hänt. Vad hade du gjort om han hade varit med i ändringspartiet och att det här hade dykt upp här strax innan valet? Hur hade du hanterat den här situationen? Jag hade sett upp direkt ifrån platsen och jag hade hittat honom från Säpo och han var i tingsrätten nu. Och vi får se i tingsrätten om han blir fri. Jag tillbaka honom igen i partiet. Men hade du... I tingsrätten, han inte blir fri. Han får aldrig bli medlem i ändringspartiet. Det är så. Hade du... Det är därför jag accepterar inte medlemmar om de inte hämtar polisbalansregistrering. Brottsregistrering. Jag är rädd. Kanske någon har gjort massa brottslingar och kommer bli medlem i ändringspartiet. Och imorgon... Journalisterna, de går efter i tingsrätten och hämtar grejer på honom eller henne. Det blir mitt största problem. Du sa att du hade häktat honom via Säpo. Jag hade häktat honom direkt om en medlem från oss, från ändringspartiet som är aktiv. Ledare mot riksdagen, gör sexuella brott mot mindreåring, 15-åring. Jag säger upp direkt honom eller henne på plats. Du får aldrig bli medlem i ändringspartiet eller komma nära riksdagen och någonstans. Det är så. Det händer. Även om det är en stor minister som jobbar mycket också. Det går inte. Men i min tid det händer inte så. Förstår du? I min tid det finns sexjobb. Och det leder mot, eller medlem i ändringspartiet revelation. Vi behöver inte gå sexuella brott med mindreåriga. För att han vet det finns sexjobb. Han går och betalar och det är frihet och... Ha sex och gå därifrån. Men du, hur många aktiva medlemmar har ni idag i ändringspartiet? Jag har ingen aktiva medlem, det är bara jag. Men jag har de vanliga medlemmar. Men aktiv 100%, det är bara jag. Och så det är därför jag är nöjd. Om jag skriver in en aktiv person, det måste jag lita på. Och nära är jag kommer se och träffa för att det kan vara någon kommer bli med i ändringspartiet och göra massa dumma grejer och det blir påverkat på mig och folk kommer inte rösta på mig. Vad fick dig att skapa det här partiet? Innan när jag kom till Sverige 2000, jag gick med kommunen, du vet, det kommer socialdemokrater och massa partier, de säger, de pratar. När socialdemokraterna de sa alla lika värde, jag sa det är bra, jag ska bli medlem i er. Om alla är lika värde, jag älskar att alla ska vara lika samma och alla var bra och grejer. Jag är med dem, jag jobbade med dem, jag såg grejer i två år, så jag tänkte det, de snackar bara strömsnack. Det är inte så att de vill hjälpa människor, de bara säger alla lika värde och vi är sociala. Det är inte så, jag lämnade dem, jag gick till Miljöpartiet, det blev värre, jag tänkte jag måste starta ett eget parti. Och jag tittade, vilket man finns inte, jag älskar ändring. Jag ska ändra hela tiden. Vad ska man ha gamla traditioner och grejer? Och även svenskar och vem som är invandrare och grejer och muslimer och kristna. Vi struntar i, vi kan ändra vårt liv för att bli roligare. Folk vill hela tiden leva som innan 100 år. Varför ska vi inte ändra till exempel ett hus om man ändrar det blir roligare? Ett land om man ändrar det blir roligare också. Men det beror på hur man ändrar. Jag vill ändra till bästa lagar för alla att bli bäst, att folk är av. Jag vill lugna ner samhället och grejer. Det är därför jag vill lugna ner samhället. Jag vill legalisera sex och droger. För att lugna ner samhället. Till exempel som Holland och Portugal. De har lugnat ner sina folk. För att vi lever en gång. Och de alla regioner som säger vi ska dö,
Sen vi ska till paradis och helvete, vi ska leva igen. Det här är straffsnack. Att man lever en gång till. Man lever inte en gång till. Man lever bara en gång. Här vi lever. Sen när vi dör, det finns inte något annat. Jag tror aldrig att det finns. Vad tycker du om Stefan Löfven som statsminister? Tycker du att han har skött sig bra eller har han skött sig dåligt? Han är inte bra. Han är största chef. Han säger att han är social och han älskar fattiga och han ljuger. Om man älskar fattiga, han hade från början gjort att ingen ska jobba 2-3 jobb om det finns de andra som saknar arbete. Att ingen ska få jobba övertid när det finns de andra som saknar arbete. Och så arbete också överallt i Sverige, det som gör hus och stress och oroligheter. Därför 80% chefer i Sverige, de jobbar utan utbildningar. När de jobbar utan utbildningar, då blir det efterbliven system. Varför ska man gå till utbildning? För att man kör rätt teknik på det här yrket. Och så de gör inte så. De har anställt många chef utan utbildning. Jag har utbildning, jag är administrator, då är jag administrator och ekonomik. Jag söker jobb, de vill inte anställa mig. De har inte utbildning. Hur ska de anställa mig? Det här är största problem. Jag menar inte mig. Det finns jättemånga. Det finns läkare som kör taxi. Varför? Det finns en ingenjör som gå och jobba, lagarbetare eller lärare. Jag vet att alla arbete, det är heder, det spelar ingen roll, men det kan vara en lärare som har utbildning att jobba lärare bättre och en ingenjör, och en lagararbete som har gymnasieutbildning kan vara passare bäst och så. Att bli inte tråkigt arbete. Nej, men det är jättebra. Vi har fått en bra bild av ändringspartiet. Ja, de skriver på arbetsplatser i hela Sverige. De skriver respekt är först. Okej, respekt är bäst. Respekt är arbete. Men sen man går där inne, de blir arg på varandra och de skriker. De slår varandra. Varför ni har skrivit respekt? Och det är framför deras ögonen på arbete hela tiden. Det är mycket och många människor på arbete, medarbetare. De håller inte ihop, de bullar till chefar och säger upp varandra och grejer. Det finns massa oroligheter på alla arbetsplatser. Ja, men det är jättebra, Sveriges Gud. Nu har jag fått i alla fall en bra bild. Jag ska prata med mina kollegor om vi ska sända det här programmet i reportaget så kan jag återkoppla till dig när det blir aktuellt. Ja, när det blir aktuellt, jag kommer, eller om ni kommer till Jönköping eller jag kommer till Jönköping, vi kan spela in live också. Och det är mycket bra. Jag tackar er jättemycket att ni kontaktade mig. Absolut. Vi får tacka så mycket i alla fall, så får du ha en fortsatt fin dag så länge. Ja, jag hoppas att ni hör av er. Om du vill, du kan ge mig ditt nummer också. Jag vet inte. Ja, jag ringer från ett växelnummer just nu, så att jag ska kontakta dig. Vi ska skriva till dig. Du ska veta att jag är intresserad 100%. Ja, men det är jättebra. Det är inte för mig, det är för hela Sverige. Om ni gör intervju med mig och hela Sverige ser. Det är bra för hela Sverige, så jag jobbar inte bara för mig. Det är för hela Sverige. Du är med och alla i Sverige, du är med. Jag ska föra det vidare till chefen. Men jag tycker att det låter jättebra det här med att öppna bordeller och så här. Att man alla får gå och ha, tömma och glömma lite. Så att jag tycker det är jättebra. Ja, att ändra till utvecklingen. Nej, jag tycker att det här låter hur bra som helst. Jag skulle nästan kunna rösta på ditt parti om jag ska vara ärlig. Ja. Mycket bra. Nej, men jag återkopplar till det, så får du ha en fortsatt fin dag så länge. Okej, tack så mycket. Tack själv. Trevlig helg. Detsamma. Hej hej. Hej hej. Valla, det var den sjukaste snubben jag har snackat med. Shit, det är så rolig han var. Tack för att ni tittade. Jag hoppas ni tyckte samtalet var underhållande och intressant. Fastän att den var mycket längre än de andra som jag brukar tanka upp. Men han var hur pratglad som helst och han skulle hämta militären, legalisera narkotika, öppna bordeller och allt möjligt. Och det var jättesvårt att få tyst på honom. Men vissa gillar ju mer kanske när jag brukar gå till avslut direkt och vara otrevlig mot dem jag pratar med. Men man måste våga testa lite andra typer av samtal. Kommentera gärna om ni tyckte att det var roligt eller om ni vill se kortare samtal. Eller om ni vill se såna här långa samtal. Och glöm inte att prenumerera, gilla och dela också till dem som ni vill ska se den här videon. Ha det bra så länge. Hej hej! Den politiken sikker sig.
Jag sa, vilken sikkerhetsrygg? Ja, den här är sikkerhetsrygg!